Det är Betsy. Vilket språk är det mest och böts vid korean? Det är bara fransmang. Det är det. Och sen kikar det mest sett sitt korean. Je pense que c'est une première au XFIT, c'est la première fois qu'on met trois personnes sur la même vidéo. Thank you.
Going like a time. When he kisses, I'm a legacy.